Fin vändning. Mokoli. Norlin finns plats här, där kommer han med skallen. Kolli. Salomonsson sen som skjuter in den där bollen. Och en jättebra räddning av Oskar Jansson. Det är inte färdigt ännu. Svensson. Och snett inåt bakåt. Olsson. Och här kommer chansen för Wendt. Och då räddar Jansson. Kåhed. Oj, vilket läge Wendt får. Och titta. Det är riktigt läckert spelat. Och både djupledshord, klacken här. Och så tar sig in i straffar. Och lite flytat när bollen går fram. Absolut. Jag trodde han skulle dra den i det borta. Och Lind skjuter själv. Damberg släpper retur. Och där är Nyman. Som Lind tappar fart här istället för att bara gå rakt på den här trebackslinjen som är bildad då, så finns det inget alternativ kvar förutom att avsluta det. Anders Mistranti. Nyman nickar och här kommer 1-0. Trostason. Ja, det är Norrköpings nya målkung som står till igen på en hörnvariant. 1-0 Norrköping. Ja, det är en variant. Annars är Mistranti. Nu ger han sig iväg. Det är Kristoffer Nyman. Och så ser han väl Tröstason här. Ja, visst gör han det. Tröstason! Och 2-0 Norrköping! Duellen där då, Hammershöj va? Mistrati som sätter den där djupledspassningen på en löpande Nyman. Smart, tittar upp, spelar och så är avslutet av högsta kvalitet. Här är det vackert fotbollsmål de utnyttjar. Återigen en omställningsmöjlighet som Norrköping får. Kolli istället. Mokoli. Småfarligt. Och chansen kommer här för Kåhed att göra sitt först. Kallén som är upprindelsen till den här situationen. Chabani vill ha tillbaka den. Får han det? Ja, det får han. Laurent Chabani avslutar! Fackigt anfall också. Växel här där Hammershöj Mistrati visar fram sig. Fin passning också. Avslutet riktigt läckert. Vippa in från Chabani, men vackert anfall där de utnyttjar bristerna i Göteborgs försvarsspel. De har flyttat framåt nu.